För ett år sedan fick Torsten Nyqvist en stroke här på gymmet. Nu är han tillbaka, han tränar tillsammans med sonen Axel, idag som då, fast besluten att återhämta så mycket funktion som möjligt i sin lamslagna vänstersida. Han minns hur han låg ner och att det stod en massa människor runt honom och att en ambulansman pratade om en stroke. Det har jag inte tid med, tänkte Torsten då. Han som träffat en ny kärlek, han var just på väg in i ett nytt skede i livet. De hade så många kärleksfulla planer, skulle uppleva så mycket tillsammans. Torsten förvandlades från en aktivt, nyförälskad man med ett jobb han trivdes med till en man som levde bland åldringar. I dagrum och matsal var han 30-40 år yngre än de flesta. Torsten upplevde känslan av ett väntrum i livets slutskede. När sonen Axel var liten var pappa Torsten pojklags- och ungdomstränare för honom i fotbollslaget. Idag är det omvända roller mot när Axel var liten och hade sin far som tränare. Nu tränar Axel sin halvsidigt förlamade far, hjälper honom till rätta, stöttar och stödjer honom. Du möter Torsten och Axel i det nya numret av Allers.